och välkommen till Sköna stunder med Anki. Jag... Jag tänkte köra en liten talk. Men vi kanske kan göra så att vi träffas hur som helst. När slutar vi? 14.30 va? Mm. Klockan 2:15 senast. Så träffas vi här igen. Så de som är igång kan börja fortsätta vara igång. As nice. Mm. Ja, men då kan vi göra ett personporträtt eller något. Folk har också. Mm. Så här. Mm. Enkel händelse typ, eller bara så här. Jag vet inte. Mm. Det låter ju... Det låter ändå som en utvecklad tanke. Mm. Någon som försöker lära sig någonting. Känner du att du har hittat någonting? Eller känner du att du kan hitta någonting i dokumentär? Jag vet inte. Det ser ju väldigt grekligt. Säkert när man... gör det som man vill. Mm. Vilket ju är en bra grej. Mm. Nej. Mm. Jag tänker mig till exempel det här med musiken som du ändå gör. Eller som du har gjort, för det känns som att du är ändå ganska intresserad av musik. Finns det något där som du kan typ ta av? Jag vet inte. Kanske... finns någonting att hitta som inte är kreativt då i så fall. Till exempel att du bara tar upp kameran och försöker använda den. Och då är det kanske mer på det tekniska planet än det kreativa planet. Och att du bara filmar och det behöver liksom inte bli ett personporträtt eller någonting. Men att... Det känns lite tråkigt. Ja, du känner att du behöver ha den där kreativa pushen. Mm. Ändå, ja. För att lära dig någonting. Mm. Ja. Det förstår jag visserligen. Jag satt och bajsade och så kom jag på så här värsta, så här, en låt som jag verkligen ville använda. Kom inte på den. Men den försvann. Det var liksom bara ett så här... Du får sätta dig och bajsa igen. Kan du köpa några som inspiration? Jag vet bara att det var en... Det var reklam. ...minut med det. You put the value of all life above your own. Har du sett det? Har du sett det? Yeah. Shut the fuck up about moon men! Ja, shit, första avsnittet. Åh, oh, nu ser jag bara kriget. Ja, det här är förmodligen den bästa serien jag kollat på. Hands down. Yeah. Eller den är topp 5. Ja, yeah, samma. Vilken då? Rick and Morty. Ja! Ja, den är riktigt bra. Välskrädd den här. Ja, den är ju skitbra. Ragnar, så det kan det vara hård eller om man spelar in? Och sen sätter vi ändå in tre bilder, olika ljus. Så blir det någon liten ställd dimension. Ja, shit, vad weird. Cool. Klart att ifall man går längre i den, i vad man utforskar än vad man... Alltså... shit, det är så... ens personliga... Att man går just de vägarna inom utforskandet som man går kanske har mycket med personlighet att göra. Men sen så kan man ju komma till en gräns där
Jag vet inte Nej, men alltså om hon bara... Ja, ja. Och det finns många bruiser som är bra på att fånga henne. Det gäller att dodgea du hennes bind så hon körd. Eller inte körd, men det blir svårt för henne. Eller? Ja, det är det. Okej. Okay. Mm. Ska filma. Ska filma. Jag tar inte foto. Ja, det är fint. Okej. Okay. Ja. Hej Ali. Hej. Läget? Ja, bra. Hur är det med dig? Bra. Det är bra. Det är bra. Ja, det är bra. Fint väder idag. Jag tycker om, älskar jag. Och så. Men det behövs upp lite. Kampinje. Det är jättebra. Ja.